inte förut var så, det var så lätt allting. Nu är det användarnamn. Man ska ha lösenord till det. Passwords. Har du det? Funkar inte. Man kommer inte in och logga in. Ska vara kod till detta. Ja, att surfa säkert i telefonen, det är ju väldigt viktigt. Och det är här lösenord kommer in. Därför att man vill ju naturligtvis behålla sin information för sig själv, som i ett kassaskåp som du är den enda som har koden till. Problemet är att ju mer du är ute på nätet, desto fler lösenord blir det. Användarnamnet är oftast din e-postadress, men därefter behöver du olika lösenord. Och här är ett tips för att surfa säkert. Du behöver ha unika lösenord för varje tjänst. De ska ha minst 12 tecken, det är viktigt. Du behöver också ha ovanliga lösenord. Alltså ord som blandas i ovanliga meningar som ändå är lätta att komma ihåg. Man kan till exempel tänka sig glad, virkad hund, Bante. Ja, men det allra viktigaste av allt, dela inte dina lösenord med någon. Så kan du lugnt surfa säkert, Marianne. Ah, nu kommer jag på. Jag har tre olika som jag har använt. Det är ju den här... och sen har jag... och sen har jag bara det här som är... Ja, och vill du lära dig mer om hur man surfar säkert, så ta kontakt med Pensionärsförbundet eller Studieförbundet eller Digidel Center som kan hjälpa till och utbilda. Kolla upp vad som passar dig bäst på din ort.